Test av AC-adapter till PC. Den fungerar väldigt enkelt. Du tar AC-adaptern ut av väskan. Du tar det minikortet du får in, putter den bak i det bakdäckslet som du tar av. Så putter du in i rullet, tar på däckslet, putter in kabeln, tar på däckslet, putter in en stickkontakt. Så när det är bevegelse i rummet så vill då AC-adaptern ta video upp till 1 minut om dagen. Detta är fördel för dig som är lite osäker på om det är andra folk i rummet som kanske rör din PC eller bara att du vill ha översikt över vad som sker i det rummet. Det är skjult så det är väldigt vanskligt att finna. I tillägg så är det full HD med bra ljud och bildkvalitet. Denna testen är tagit på Spyshop på Storecenter i fjärde etasjen.